I serien Traineerna.com kommer vi att få följa med på en resa och jakten på de eftertraktade traineeplatserna hos Forefront Consulting. Från den första nervösa intervjun, genom prövningar, case och hårda gallringar, får vi till slut se vilka som blir utvalda och en del av generation 6. Ja, ni vet ju vad vi har att prata om. 2 veckor sedan anställde vi sista trainee till i höst. Ja, det är helt sjukt. Och nu ska vi bestämma, okej, hur ser det ut för kommande generationer. När vi började hade vi första året 90 ansökningar. Hälften var bra. Nu ligger vi på nära 250, 90% är fantastiska. Första året, det vi kallar för generation 1, när vi tar in traineer, då valde vi att plocka in 3 stycken. Förra året så var vi kanske lite väl ambitiösa och tog in 14 stycken. Det blir lite för många och vi kommer fram till att 10 är en bra antal för att kunna ta hand om dem och de ska kunna långsiktigt ta kvar dem och bli en bra grupp helt enkelt. Om vi blickar framåt nu då, vilka är det vi söker? Vad vi vill få ut liksom av kullen till hösten nu då? Personer som gillar systemutveckling. Per definition, hobbyprojekt som har gjort grejer, som har gjort utifrån passion. Liksom. Man kanske gör något vid sidan av eller man är engagerad i pro bono-grejer. Liksom. I år har det kommit in väldigt många traineeansökningar så jag tror att det kommer bli en utmaning att välja rätt kandidat till oss när det finns så många bra. Okej, då tar vi lunch. Ja, men nu sitter jag på nålar och inväntar att de ska ringa och höra av sig. Alltså, de sa att det skulle gå på ett par dagar och förhoppningsvis innan veckan var slut. Så det är ju liksom 1-2 dagar tills man får besked. Nu ska jag in och träna och försöka liksom glömma allt det här. Bara ta ut mig rent fysiskt. För man blir ju rejält liksom, psykiskt ganska utmattad efter såna här dagar på intervjuer och case där man liksom ska försöka framhäva sig själv och prestera så bra som möjligt. Det viktiga när man kommer hit är att man är förberedd och då menar jag att man har läst på om företaget och faktiskt gjort sin hemläxa. Att tänka till på vem är jag kopplat till det Forefront gör. Det är jätteviktigt. Visar du upp att du inte förstår rollen eller att du inte förstår vad vi pysslar med, då undrar ju jag som intervjuare varför du är här. Ett exempel är just en kille som pratade om att bli testanalytiker och frågade efter ett par meningar, vad är en testanalytiker? Ja, men då när vi går vidare då så är det ju, någonstans ligger vi på 50 ansökningar här. Och det är väl 20 av dem som vi känner oss rätt säkra på, som vi ska gå vidare med. Men vi kan ju någonstans bara ha 40 till nästa steg, så vi måste ju ha ett urval. 10 ska bort ungefär där. Ja. Är det där vi landar i? 10 ska bort. Det tycker jag. Hej! Välkommen hem till mig! Idag har jag varit på intervjudag och case-dag hos Forefront. Vad tror du ska göra där inne? Vad tror du förväntas att bli där inne? Det är oklart. Vi började med att ha ett case där vi var 6 personer som skulle samsas och bygga en bro som skulle hålla för 1 kilo. Ja, det gick väldigt bra. Vi klarade flera kilo märkte vi sen. Det räckte inte med 1. För att välta den. Vardagsrummet är ju, som ni ser här då, tämligen ofärdigt. Kommer man även ut på balkongen. Trevligt också. Både infravärme och en liten lampa. Intervjun gick också väldigt bra. Jag hade sällan haft en så trevlig arbetsintervju. Vi hade ett väldigt gött snack. Det kändes inte alls som en vanlig arbetsintervju. Här i hallen. Inte riktigt helt färdig heller, men vi har precis lagt stengolv. Som ni ser, jag har köpt lägenhet och håller på att renovera. Jag räknar stenhårt med att få något jobb i Stockholm. Sovrummet alltså, det får typ inte filma. Inte okej. Jag får bädda sängen i alla fall. Det ser för jävligt ut att det är neddragna gardiner. Här inne har vi sovrummet. Inte helt ordning ännu. Om jag inte får tjänsten då kommer jag söka andra jobb och fortsätta med de processerna som jag redan är inne i. Är det Forefront som du hoppas mest på? Ja, det är det. Helt klart. Ha det gött!
Nu är vi ju i det skedet och 10 stycken helt enkelt ska bort. Ja, det har inte varit en lätt resa. Det är många som är jättebra. Ja, vi kan väl någonstans landa i topp 5 kandidater, de vi känner oss helt säkra på. Var vi någonstans står, vilka vi ska gå vidare med då vi är solklara med dem. Vi börjar där. Det finns ju både bra och dåliga sätt att avsluta en intervju. Det finns inte så många alternativ, för jag måste ha ett jobb. Men ni är överens om lön och så? Nej, det har vi inte pratat om.